Ok. So, Viscal Chopo övers om masterplanlegging, sedan 1995. Övers en. Är det någon som har prövat att göra det? Nej. Ok. Product A is SM2 order product. He has a lot size of 150. Okay. First information. And currently has an inventory of 110 units. It's a 2 weeks lead time. There is a 2 week demand time fence and a 12 weeks planning fence. The following table gives us the normal forecasting and actual customer order for the next 12 week. So we are first prognose och etespörsel. Anti. Ok. Ok, so there have you prognose. On dit 3, 7, 8, 65, 61. 14, 15, 34, 17, 11, je suis nul. Ok, so, first spørsmål er det om masterplan. Yeah, so there are we forcefully zone. Then first some ether frozen zone. So there narity we bruke kunst a factisk ordre de mongolf, sorry. Au début, so there, we must start with the first frozen zone. Okay, so this du chèque va écrire Ibuka, dit ça. There is a 2 weeks demand time fence. Okay, so de manière que the two first weeks, they are in the frozen zone. Or therefore, vi ska jobba bara med faktiskt ett spörsel. 83, 78. Okej, och ett på vi har två andra zoner. En som heter flexibel slushy zone. Så på den sidan. Vi brukar bägge information från prognoser och faktiskt ett spörsel. Och vi kan självklart ändra det. Och sista zon, det blir free zone, ända långt bort. Där, vi brukar bara prognoser. Okej, så vi checkar det. Där har vi frozen zone, information från boka. Där vi har free
frizon, hvor vi har bare informasjon fra prognose, ingen bestilling, så der den del av det frizon, og innimellom har vi fleksibel zon. Ok? Så i frizon vi bruker bare informasjon fra prognose. Unnskyld. Og innimellom vi skulle bruke informasjon fra begge prognoser og etterspørsel. Så spørsmålet er hvordan kan vi gjøre det på en enkel måte. Og vanligvis hva vi gjør, vi tar maksimum mellom begge. Er det forstår? Hvis vi kan produsere for større mellom prognoser og etterspørsel, vi kan klare å produsere for minst. Ok, så der tar vi 80, 70, 70, og 70 er le titre. Så der, den fleksibel, den data om fleksibel zone er ikke så flink fordi faktisk vi bruker nesten bare prognose. Vi har frozen zone der. Men eller resten, vi bruker bare prognose, fordi i flexible zone, prognose er alltid større enn etterspørsel. Men hvis, for eksempel, der, i stedet av 65, vi hadde 85, det skulle være 85. Ok? Så der, vi bruker bare informasjon fra etterspørsel, ingenting fra prognose, uansett prognose, ja. Så der, ingen prognose. Og der, vi tar maksimum mellom begge to. I der, har vi bare prognose, fordi prognose er alltid større enn etterspørsel, faktisk etterspørsel. Og på slutten, på frizon, vi bruker bare prognose, fordi vi har ingen bestilling på disse datoene. Ok, så der vet vi hvordan vi jobber med det. Så der har vi den forskjellen mellom de tre zonene. Så, vi nå starter å regne lager og bestilling. Vi kan etter ja, vi skal etter det masterplan schedule. MPS, masterplan schedule. Ok, og vi vet at vi starter med en lager av 110. Så, hvordan gjør vi? Først, vi vet at vi har en lot size of 150. Vi har regnet det med IOQ, for eksempel. Og det mener at hver gang vi vil bestille, må vi bestille bare 150. Ikke mer, ikke mindre, bare 150. Så, første periode, du trenger 83. Du as already pour lagerer une droite, so tu as nok pour lagerer. So, pour schluten of période, lager, de a le tiden pour schluten of période. So, i période n, pour schluten of période, a du une droite mindre au titre, meneur, tchouchu, fochat pour lagerer. Ok? Au centre du anok, du trengue ikke au bestille nuka, so dara du ingen bestilling, ingen master plan. So, nous, du trengue et te po, ce ti hot, y production. Ok? Men, du ar pour lager, barre, tchurge. So, therefore, må vi bestille, men
vis calico bestile forschellen mellem begetu, vimo passepo ad vibruc bare lot size. So dar viar iconoc, so vimo bestile undro fenti. Ok? So, so vum, entschuldigung, jeli forschellen de. Dennoch, wenn Sie auf Fuchstow weil ihr Sapo nuschk so, mir verschuldet, und da, wenn Sie ihr Fodere. So, da, undro femti plus tschüschü, minus sötiote, für die Lager, wie Moraine war ar poschlüten auf Periode, po Lagere. So, wir bestil undro femti, wir undro femti po Lagere. Wir undro femti, wie ad tschüschü po Lagere, so, summen ar undro söti schü, mindre sötti otte arvi nitini isluten of perioden. Ok? So, sammeting, vi trenge i den periode ufo otte, otti, via nitini, i schlüten auf Periode, ar vi niten forschat po la gore, o vi trenge ike ob estil nuenting. Neste perioden, niten po la gore, vi trenge soti, vi ar ike nok, derfor bestil te vi, indro femti, o sameting, indro femti, plus niten, minus ceti via nitini po schluten of periode. Oh. Dar? Vous êtes comme fra? Ja. Fra buka, vis du chèque. Di a scrivet et... currently we have an on an inventory of undro ti unit. So we start... Det är samma, lot size, det är andra störelse på norsk. Okay. Så det är vad vi har regnat med EOQ. Okay. Så huskar vi att varje gång för att balans lägger inordkostnader och beställningskostnader, vi må välja en andra störelse slik att vi mindre totalkostnader. Så där vi fått information från för. Så på en måte, där första linjen, det är information från kapitel 2 med prognosen. Och den där är information från kapitel 5 om lager steering och IOQ. Okay? Så vi har allerede information från bägge för att starta med MPS. Ja? Okej. Okay. Så nu... Samtidigt, vi har nitini på lagre, vi trenger sötti, vi har nok, vi trenger ikke å bestille noen ting. Så vi må bare regne hvor mye vi har fortsatt på lagre i slutten av perioden. Nitini mindre sötti, eller til tjueni. Samtidigt der, vi har ikke nok på lagre, så vi må bestille. Och det är att vi må regna hur mycket vi har på lager. Så 20 plus 150 mindre 70 är likt till 109. Okej? Så där 109 vi har nog på lager. 30 ingen till och bestill. Okej? Tout ting au husker at den moraine pour schluten of perioden. Ok, so vi tava ava vi ad för, reng va vi trenge, ou derfor vi va vi ad pour schluten of perioden. Same ting dar vi ad ikonok, so vi mo bestil, 1,50 €. Ou vi mo reng va via pour la gure, so 30 plus 1,50 €, 1,70 € et 1,90 €. 14, ok, via NOC,
Bollinguer. So, Angel. Via Noc Bollinguer ou via Barbouregne, une row Newton minus Soti ou la Fourtine. Ok, ça me ting, Vimo Bestil IN, ou therefore Fourtini plus une row Femti minus Soti alictil une row Tue. So daravi femtini sameting via les conoc femti femtini plus fem plus undro femti tunre ni ne soti undro tretini. Ok, so da arrivel de enkelt o regne den vansgulli point de vansgulliste bon moteur er at vi motorein lager pour chute neuf période so nous visk ja vi skal snakke litt om lady for reservation available to premise. So, nu vi har regnere, vi vet at på den siden er det frozen zone, så vi kan ikke ta imot på noen bestilling. Så hvis en kunde kommer og spør, kan vi få 7 stykker om to dag, svar nei. Ok? Du kan ikke produsere mer. Så du tar imot ingen bestilling. Men nous, par exemple, du kan se at jeg produsere une row 50 den, ou jeg ikke så mye kunde ordre, så jeg kan ta imot en del kunde ordre. Ok. Så. I dag, vi den information av et spørsmål. Så der er det faktisk hva en kunde allerede bestilt. Ok, og hvis en kunde ringer oss og spør hvis de kan få plus 7 stykker i den periode, spørsmålet, kan vi si ja eller nei? Kan vi bruke den planning information for å se at vi har nok ressourcer for an? Så, der, hvis vi, i dag vi produser på den periode, vi produserer 150 stuk. Ok? Og den perioden går på kunde for disse to perioder. Fordi i periode 8, vi produserer igjen. Ok? Så den 150 blir brukt for disse to. Vi har regnet alle disse nummer på den der. Ok? Så der er det maksimum mellom prognose og etterspørsel. Så selvfølgelig, hvis prognose er større enn etterspørsel, vi har mye ledig kapasitet til en ny kunde. Så da, derfor, hvis du kommer der, du ser, ok, vi har planlagt å produsere 150. Men, i total sett, vi har 85 som blir brukt i dag, på disse to perioder om den 150. Forstått? Nei. Så. Der du starter å produsere. Og der du produserer igjen. Så du tar bare den vindu. På en måte. Ok? Om den vindu, du vet at du har produsere 150. Du vet det. Det er plant. Ok? Et i samme tid, du har bestilling fra en kunde fra kunder for en sum av 84. Ok? Så i dag, hvis du gjør sammen, du har 84 som er brukt. 5, takk. Ok? Og selvfølgelig, nå, i dag, vi er der.
au Dieu en qu'une de son ringonne, ou sommes purs, cagné et faux, tu es tu cœur, homme, eu que chu. Du ça, ok, il y a plein de légués au produceré, une drofemdi. Il perd idag hier au tifem, sommar à la débustilt, so hier l'édit capacitet. Enna. Et que sent? Au défaut, vis en bustilt, en spur au faux au faux, ti, du ça, ya. Hier, autifem sommes allers des bus, sommes allers des bruts. Hier, une rofemti sommes produisettes, sommes bli produisettes. So, ya, c'est le fulgri du can faux ti. Mais, par exemple, vis ans per for o faux une ro, du sanaï. Faut dire, yé, pour une période, yé scal ico faux noc ressources uon set. Ok, faut dire, dar, du hier autifem, son émeneurat hier bar lady. Sextifem, il est sant. So vis en bustil mer en sextifem, jusqu'à sfaron, naï, hier que notre ressource, il y que chue, chica du faux sextifem. So vis du vil faux, par exemple, sotifem, du can faux, sextifem poden dender, ou lit mer sainere. So du can bruit que des fois, indin communication, mais kunder. So, there are ideas that du scal faux bustilling. So, for example, du are en first of all, some bustil, tretifem, first period. Can ye faux tretifem I period six? Ya. Yeah. Ingen problem. Via nok ressource. Men nou, via bar, tret, 40 til. Ja, nej, 30 till. Och visst du har en andra kund som kommer och som spör för att få 45? Nej. För att jag har redan bestilt. Jag har redan fått bestilling för samman ut så 120 och därför jag inte nog resurser för dig. Ja, så är det poängen att vi skulle på den dato vi vet att det va bli lägre. Ja, för det själv följer det är idag. Men för exempel du har en vis du start och säger ja, men vi kan också bruka lägre, för det vi har tjuni på lägre. Men vi måste bruka det som en secret lägre. För det vi va, faktiskt där den är känt. Ingen, ingen film om det. Där blir det ingen ändring på de två nästa uke. Men där vi kan ha stor ändring. Så, för exempel, vi har plötsligt någon som ringer dig och som säger vi har plus 35. Eller lägre, du må ringa ingen till. Är det sant? Och därför du kan inte lägga in en information från lägre, för den kan variera hela tiden. Men vad varierar icke att du har bestämt att this blir produktion MPS är bestämt once for all and therefore du vet på den perioden att du har nok resurser uansett vad blir lagre. Ok, därför vi brukar icke lagre. Så där har vi. Ok, så nu vi kan regna ATP, Available to Promise. So, yeah. Faut c'est, dar, den dar, vi kan tank lit som MPS. Så so, på en måte att vi har producerat en roti för i period nul. Ok? Så so, på den period vi har producerat en roti vi bo vi tränger bara och svar på den så so, vi har fortsatt 7 som ATP. Ok? Så so, nu den period från den där det går
mellan där och där. Och därför vi checkar på ett spörsel mellan dessa två. Okej? Vi producerar på UQ2. Okej? Och étape på vi producerar för UQ4. Så vad vi producerar i UQ2 må brukas mellan UQ2 och UQ4. Så vi må checka hur många kundordrar vi har i UQ2 och UQ3. Okej? Ja? Lite klart? Okej. Idén att, som sagt, idén att vi producerar resurser, den har blivit bestämd. Och nu, vi vet att på, vi producerar vart och vilka. Vi må nok för alla kundordrar för 10 och vilka, inte sant? Så där vi gör det där. Så där vi har 78 plus 65. Mindre 5, mindre 150. Så vi har sju som ledig kapacitet för den där. En gång till. För som sagt, vi är... Ja, det är en ny period mellan två produktion. Så visst du checkar på kursen. Ja, ledig för reservation är forskjellen mellan produktion och faktisk ordre i den period skaldeke. Okej? Så det är inte knyttet till planlagd nivå. Okej, så på den perioden, från där till där, vi har 143 kunder som har produkt som blir redan beställt. Så som vi har producerat, vi planerar att producera 150, därför vi har bara 7 lediga för chat. Okej? På den där samtidigt, vi har 61, vi har en vindu på en mode. 61 plus 49, une roti, vi har planlegge och producerat 150, därför vi har 40 ledig för chat. Samtidigt, 150 där vi har producerat 51 och 85, så vi har fortsatt 65 lady på den vindu. Ah, samtidigt vi har 28 lady, så vi vi har producerat 150, vi har 28 som har bruk på den team vindu där och där, och därför vi har 122 för chat plan i reserv. Så där har vi bara 7 producerat, så vi har 143, och på den sist vi har ingen kunde. Så varför, vad är meningen av den ATP? För det är det point att vi måste förstå att på den där vi brukar faktiskt ordra vad vi är som bäst till framför. Så där vi vet. Men där den linje där, det är en blandning av faktiskt ett spörsmål och prognoser. Så vi har lagt en production plan en prognoser. Okej? Okay? Och vi har självklart en forskjell mellan prognos och faktiskt ordre, vad vi har, vad som blir beställt. Så på grund av prognoser den linje där, vi har bestämt att producera 150 i period 6. Men i praxis,
vis du chèque va bli bestilt, du ar barre otifem som bli bestilt, u en set. So du ar ledi capacitet. So, vurfur tarvilitid for o rein ATP, davel de enkelt, de ar poden de ar supply chain ting. So de menar at vis du ar en kunde som ringer deg og i sier at ja, jeg skal ha en stor bestilling, eller jeg skal du ha nok å produsere i fremtid, du kan svare han veldig fort. Hvis han sier, jeg vet ikke, men jeg har kanskje 50 stikk, jeg trenger kanskje 50 stikk uke 8. Ah, no problem. Bare si ifra. Men da blir resten av uka for alle, da? Hvis han bestiller 50 stikk for uke 8, mm-hmm. Da blir resten av regningen fra uke 9 til uke 12 for alle, ikke det? Nei, hvis han bestiller 50, ja. Det blir 50 der. Så der du må trekke 50. Så til to. Og det blir alt. Ok, så det blir ingen spesiell endring der. Så du, hvis han har bestilt 50, du vet at du har fortsatt i ressurser, så til to. Og si en andre kunde ringer deg og gir trenger tid, ja. Og du kan ta ordre. Men for eksempel, hvis du er der, og en kunde kommer og spør deg for å få 10 stykk, du kan svare han at han skal få bare 7, og han kan få 3, period 4. Så når du snakker med din kunde, det skal hjelpe dem, fordi du kan gi dem informasjon i fremtid. Ok? Så, vi har 3 spørsmål. Tell how you would respond to each of the following customer order requests. Assuming they are independent requests and do not have cumulative effect. Also show that the master schedule would look like... So the spørsmål er, hvis noen spør å få 20 stikk om uke 3, er det mulig? Nei. Vi hadde 7 i period 2, så mest vi kan promise him, det å få 7, men ikke 20. hvis han spør om uke 5 for å få 40 stykk, ja, fordi der vi har nok ressurser på den teamvindu, så vi har 40, men han skal bruke alt. Så der, det er mulig. Vi har nok. Han spør for å få 40. Vi har 40 på available to premise. Så vi har ingen problem for å svare om, ja, du kan få 40. Og derfor du må regne igjen hvor mye du har fortsatt på deg. Og om noen spør for 120 stykk i periode 7? Nei. Fordi i periode 7, på den temps vindu, vi har bare 65 på deg. Så vi kan foreslå an at han skal få 65 på periode 7, ou reste une période haute. Ok? So, lit fait repos. So, un thing som a vikti. No du reine lager, der hele tiden lager pour schluten of période. Ok? So, du har i période n, i schluten of période n, baro tchuchu. Pour un remoteur, il begine ça au période 2 à du tchouchou. Ok? Au ATP du mot règne per team vindu, chicat à DR stour, devel des victimes ou du snackman kunde. Ok?
Vi skal ta en pause litt tidlig enn planlagt. Så, på forrige periode, forrige tid, ja, vi har to muligheter. Eller jeg går gjennom hele kurs på masterplanlegging og aggregate planlegging, og vi diskuterer hele point i forhold til hva vi sa på Poverse, første muligheter. Andre muligheter at dere stiller opp spørsmål på obligatorisk øvelse, og slik at jeg kan hjelpe dere med obligatorisk øvelse om ting som er uklart. Ok? Så det er dere som bestemmer, så hvis dere kan komme med spørsmål, jeg vil gjerne svare på den, eller ellers jeg skal gjøre en vanlig kurs på masterplanning. Okay. Pause.